om vi skapar kaos. Utmanar er alla till en afrofaun. Så behöver vi dansa, pausa, dansa, pausa. Skiter i om du tjock, smål, fin eller ful. Det där regeln är att vi ska ha så jävla kul. Nu vi ska dansa. Välkommen till en gnistrande vinterkväll och en publikfest när 15009 åskådare klämde in sig i Gävlebocken Arena inför årets utematch i Elitserien. Och det var 100-årsjubilaren Brynäs som tog emot Timrå i denna härliga hockeyfest. 12 minusgrader, stjärnklart och en fantastisk inramning när hemmapubliken fick se sitt Brynäs ta ledningen efter 12 spelade minuter. Och en stund senare kom också mål nummer 2 för hemmalaget. Elias Lindholm. Elias Lindholm. Och så kommer köksvägen. Han spelar. Turesson är där. 2-0 Brynäs. Timrå var i gungning och så här löd målskytten Turessons intryck av första perioden. Ja, det är väl lite annorlunda. Det är väl lite slarvigt. Pucken stannar lite här och var. Så måste jag hålla det enkelt och passa hårt så passen kommer fram. Den andra perioden bjöd på chanser från båda hållen, men det var ändå hemmalaget som hade de hetaste målchanserna. I slutet av perioden fick dock Timrå chans att komma i fatt med ett par powerplay och man lyckades skapa flera bra lägen. Men Brynäs försvarade sig bra och perioden slutade mållöst. Den tredje perioden bjöd även den på chanser från bägge lagen och det här var en riktigt bra hockeymatch. Gästerna kändes nu snäppet vassare och de var flera gånger nära att reducera. Det var kallt ute men Robin Ram var het i Brynäskassen. Sebastian Eriksson skjuter, Ram klarar en gång, två gånger och var det pucken någonstans nu ute i hörnet. Han spikade igen och Brynäs vann till slut den här hockeyfesten med 3-0 efter att Martin Johansson kunde sätta pucken i öppen kasse. Dans och fest i Gävle när Brynäs säkrade vinsten. Och så här tyckte matchhjälten om att hålla nollan för första gången i Brynäs-tröjan. Ja, det var gött. Det var riktigt bra stort. Jag var lite så det sista tiden, men idag var det väl en kropp som fungerar av lite olika anledningar också. Så det var gött.